Vi ska nu titta på ett litet fenomen som kommer få väldigt stor betydelse för alkoholerna här framöver, och det är nämligen skillnaden mellan primär, sekundär och tertiär alkohol. Och då tittar vi helt enkelt efter hur många kol sitter i det kolet där hydroxylgruppen sitter. Och tittar vi på den primära alkoholen så har vi då vår hydroxylgrupp, det är den som gör att det blir en alkohol, och den sitter på en kolatom. Och denna kolatom som håller hydroxylgruppen sitter ihop med en annan kolatom. En annan, då blir den primär. Denna hydroxylgrupp sitter också fast i en kolatom, men den är då kopplad till två olika kolatomer i sin tur. Det räknas då till en sekundär alkohol. Och vårt tredje exempel här, då har vi vår hydroxylgrupp, sitter som vanligt fast på en kolatom. Men denna kolatom är i sin tur kopplad till en, två, tre andra kolatomer, och då räknas den då till gruppen tertiära alkoholer.